I Sverige så har vi närmare 90 000 företagssäljare som dagligen kämpar för att sina företag ska kunna utvecklas, anställa fler personal och investera i produktutveckling. Utan dessa säljare så stannar Sverige. Nytt för 2018 är att vi initierar priset Årets B2B-säljare. Priset går till en person som kan visa på goda försäljningsresultat men också påvisa ett modernt och effektivt arbetssätt där kundens framgång har varit i fokus. Jag säger stort grattis till alla nominerade och i synnerhet till dig som vinner årets pris.